har fått en fråga härifrån Lotta Lidberg. Har haft diskussioner vilka sorteringar man ska prova i en bergtäkt. Om man producerar både 04, 48, 8, 16. Är förarbeten inför standarden, vad har ni sett för skillnader mellan olika typer av sorteringar på samma källa? Är skillnaden större än vad skillnaden i utförande av er metod ger? Vem känner sig manad? Jag vet inte om du är Jan eller om jag ska svara, men man ser ju inte några, det finns vissa skillnader, men jag tycker ju inte att man behöver expansionsprova varenda sortering man har eller varenda fraktion, utan om man ser att det är samma typ av bergarter i samtliga sorteringar så räcker det ju med att göra en expansionsprovning. Men man kanske får göra en okulär eller petrografisk analys av övriga för att säkerställa att det är samma material. Men däremot, som jag var inne på, så bör ju varje bergart förstås provas för sig. Och då har vi ytterligare en fråga från Daniel där. I den nya uppdaterade standarden 1703 har jag inte kunnat hitta en definition om vad som anses vara stabil lufthalt vid provning av luft i färsk betong. Jag har hört att plus minus 0,5% variation mellan mätningar kan anses vara stabil. Stämmer detta eller finns det angivet någonstans? Skulle det kanske kunna ligga på eftermiddagens program? Det där? Ja, jag funderar på om det var för ja. Anders. Här, men... ja. Det behöver ju tas upp på eftermiddagen med... Den frågan får väl hänga kvar på chatten. Då suger vi på den frågan fram till eftermiddagen i så fall, Daniel. Då får du svara senare. Då blir du tvungen att hänga kvar i eftermiddag också. Vi har en fråga till Mårten här också. Hur påverkar stålfibrer? Jag har faktiskt aldrig tillsatskontroll gjort en bedömning på en ASR-konstruktion med stålfiber, men generellt borde det vara bra. Så det är som sagt att man kan... Den här expansionen som ASR ger, den har bara en viss kraft, så att kan man hålla emot den expansionen så är det bra. Sen så stålfiber ensamt tror jag inte räcker, utan det måste vara slakarmerat också, eller ja, spännarmerat är bättre såklart, men armerat också. Men stålfiber ger ju en positiv bidrag till det, att hålla emot sprickbildningen. Så är det, men att ensamt räcka, det tror jag inte, men det är definitivt inte negativt. Har vi fler frågor? Ja, det kommer en fråga till Mårten. Har Mårten sett avsliten armering på grund av ASR? Det har jag aldrig sett. Nej. Det ska ju till stora krafter då. Ja, och stora rörelser också. Eller? Stora rörelser, ja. Jag har ju tjej sett sprickor som är centimeter stora, och då har jag inte borrat in och sett vad armeringen mår där, men den måste ju ha gett sig rätt rejält med så stora rörelser, men den är ju fortfarande, ja, armeringen kan ju töja sig rätt mycket innan den går av. Ja, Rickard, har du några fler frågor på lut? Nej, jag är med på eftermiddagen här också. Ni som är med nu och med, ni som är med på eftermiddagen kan ju återkomma även i månad tid frågor kring detta. Då. Men, jag tycker det var väldigt kul att genomföra det här, den här delen av dagen, och stort tack till arbetsgruppen här. Och, den här rapporten som jag tycker är väldigt professionellt utformad och så. Så ett stort tack till er. Vi kan väl nämna det, Rickard, att de här föredragen spelas ju in nu. Och vi kommer lägga ut dem då på YouTube-kanal senare.
Och den vägen så kommer ni allihopa kunna ta del av föredragen i efterhand om ni vill titta på dem. Ja, precis. Och då går man till betongfördelningen.se. Längst upp där så finns det då en liten play-knapp då, där alla våra YouTube-filmer finns då. Jag antar också att SIS kommer lägga ut, men vi kommer definitivt att lägga ut. Ja. Så det, vi lägger alltså inte ut några PDF eller någonting man kan ladda ner, utan det blir i form av filmer som... Nej, det är ju mer intressant att titta på eller lyssna på vad folk säger. Så att, det har vi tonat ner lite grann med PDF eller PowerPoint. Då. Så ja, när det finns anledning att ses igen i eftermiddag, då är det ju klockan 1 som gäller då. Och då är det Anna-Karin Näreskog från SIS då, som kommer att vara moderator. Och jag kommer också vara med, och antar att ni andra som har pratat också kommer vara med. Men då handlar det om 13.70.03. De här hänger ihop, de här delarna. Så det ser vi fram emot eftermiddagen. Ser då nya bindemedelskombinationer och sånt. Och det är intressant också att se att nya bindemedelskombinationer faktiskt kan minska risken för ASR. Då. Så att det hänger ihop allting.